Fan alltså, det här är ju rena rama tuppjuksjorda. Det skulle bli så här. Vad fan är det nu då, Pata? Det skulle gå så långt. Vad är det? Det är skit. Vadå skit? Ja, du vet ju att jag har lyckats undvika att bli rickrollad i 3,5 år. Ja. Du vet, man sitter på forat och så får man en länk och så klickar man på den och sen så vips så är man på ett förnedrande Rick Astley-klipp och så blir man till åtlöje på forat och stekt socialt och privat. Ja, det är klart jag vet vad rickrollad är, Pata. Det behöver du för fan inte stå och förklara för mig. Sen kom ju sexrollingen. Ja. Du vet. Du har väl inte blivit sexrollad? Va? Har du, vad då mer? Har du blivit, vad fan har du blivit länkad till den där jävla juckande saxofonisten? Har du gått på den enkla? Ja, det är ännu värre kan jag säga. Va? Jag satt och glodde på valvakan i söndags. Satt där i soffan och spelade lite Gameboy Micro med lillfingret och drack hjort och mas. Jaha. Ja, och sen rätt vad det är så klipper de över till SDs valvaka. Och då är det den där jävla saxlåten som strömmar ut ur PA-t och rätt ut i mitt 5.1-system hemma. Fan, Pata, du får inte släppa garden så där har jag ju sagt. Men det är ju inte bara jag. Hela jävla svenska folket har ju blivit saxrollat.